Ser du, jag visar dig klippen jag filmade upp. Ja, ja, men det är lugnt. Prata på. Vad fan är det för någonting? Nu händer det grejer. Det har jag aldrig sett. Det ska stå överhuvudtaget. Det är sådär lågflygande. Nej. Vad i helvete? Så kommer ut en jävla sprut nu bara. Ja, det händer mycket i afton. Ja. Hilfe! Björn Levius!